Han har ju aldrig ställa sig upp, visst förstår du. Alma. Ska du vakna? Du sa Almen. Kom. Hej Fyllo. Nu är du bäng. Har du rätt? Kom. Kom. Men jag har inte det där. Jag vet inte om hon ska ta sig upp. Jag var helt säker. Mamma hjälper dig. Låt henne vila. Inte kan hon gå så här. Ja, men hon måste ändå upp och gnugga av sig. Du vet väl själv, hon är lite väck för fan. Det är klart man vill gå av sig. Du vet att hon har nog svårt att gå. Ja, men hon halkar ju på den där blåa mattan. Ja, det är tungan mitt i munnen, baby. Det är mer halt på golvet än på den. Kom, baby. Jävlar vad tjock hon är. Alltså. Vem är där? Älskling. I'm a baby. Du är lite stor på mig. Hej. Pappa filmar. Han är inte snäll. Är du en fyllhund? Är du en fyllhund, Alma? Nu vet du hur jag brukar känna mig. När du är med mig och glömmer dig vid... Utanför Coop. Nej, men vad gör du? Det är ingen idé. Hon kan inte stå. Hon försöker. Är hon som har skit i näsa eller är det du som luktar illa? Emma. Alma, kom. Ska jag dra en sån, men du har en haka i alla fall. Ankans bästa one-line. Alma. Komsi, jag kan ju på ta dina tapplande degen, va? Ja, småväck. Hej. Är du lite yrslig? Ser du? Har du ont nu? Ännu ondare? Mamma, vill du gå ut? Vill du gå ut med mamma? Vill du gå ut med mamma? Hej, Vill du baby. klubba?